Vad händer idag? Äntligen är det min tur nu. Är det dags att ha klivet från bakgrunden och se. Jag har varit tyst på tok för länge. Jag kan säga precis vad jag vill just nu. Inget hindrar er från att lyssna. Hallå där, jag pratar med dig. Jag står ständigt här bakom er. Här är min chans att synas i ljuset och ses. Och andas och sjunga och dansa. Ni har ignorerat oss för länge nu. Ni har ju alls ingen koll. Om någonting händer oss någonstans så ser ni åt ett annat håll. Så sluta vara blinda, det är vår tid. Är du att stå still där bak? Nu släpper ni loss. Det här är om oss. Snälla notera. Tråkigt. Hallå där, jag har den här popcorn. Ah, tack, har du min växel? Ja, den är här i fickan här, du kan ta den bara. Behåll det. Schysst. Ja, jag är törstig. Vill du ha en till? Ja. Ursäkta, förlåt mig. Vad är det för fel på mig, doktor? Ja, ditt kolesterol är alldeles för högt. Jag rekommenderar att du blir en vegoburgare. Jag kommer till er snart här. Så hörde du av Stig? Ja, jag vet. Han betalade tydligen en förmögenhet för den. Men den ska se ut precis som originalet. Vänta, han kommer nu. Säg inte, var normal. Hej på er, vad händer då? Hallå Stig, inte mycket. Vi bara hänger hår. Här! Men du, härligt att du kan. Kom. Hur som helst, skönt peruk. Nej, stuk! Okej, jag vet att ni vet. Så vad tycker ni? Ditt hår är fruktansvärt! Kom igen, lägg av. Johnny, vad tycker du? Det ser ut som en växande turban. Det ser ut som en jordgubbsmopp. Det ser ut som en rosa fondy. Ni är verkligen elaka, vet ni det? Sura inte, Stig. Ta det lugg. Mina herrar, adjö. Men den klär dig! Bacon, man. Jag gillar bacon. Jag är den som kan vända vegetarian till bacon. För jag gillar bacon. Jag är bacon, mannen. Och jag är... Förlåt. Det är jag igen. Ursäkta mig. Här är dina popcorn. Kan du ge dem till mig långsamt den här gången? Visst. Förlåt. Jag tar upp dem. Nej. Jag klarar det här. Du, är du okej? Allt är lugnt.